Den där stilen, du sa förut att James Ellroy har påverkat dig jättemycket. Finns det någon annan som också är... Absolut, jag är ganska kraftigt influerad av amerikanska författare egentligen, ganska uteslutande. Det finns ju en brittisk författare som jag tycker mycket om som heter David Peace också. Jag tror inte han finns översatt egentligen i Sverige. Han brukar betraktas som... Han brukar kallas för Yorkshire Noir. Inte helt överraskande om honom, eftersom han är min, som jag tycker mycket om honom. Och han kallas för den brittiska Ellroy av den engelska pressen. Men gemensamt för de här författarna som jag tycker om mycket, alltså Elmore Leonard och Raymond Chandler och Dennis Lehane, det uppfattar jag som att intrigen intar en något undertonad position i amerikansk krimlitteratur, medan karaktärer och scener, dialoger, blir viktigare. Medan i, som jag ser, den brittiska traditionen som de flesta krimförfattare i Sverige verkar inom lägger en större tyngd på gåtan i sig. Och karaktärerna kan vara väl utmejslade men kan också vara ganska ointressanta egentligen för berättelsen. Och här ser jag mig mycket mer kopplad till den amerikanska traditionen egentligen på det planet. Då vet vi lite vad som står i din bokhylla, men där finns också serieböcker, eller hur? Ja, precis. För några år sedan så... Jag läste mycket serier under en period när jag var yngre. Och då gjorde jag den här då, tillsammans med Peter Bergting, som du har här. Och det var också ett experiment. Någonstans känner jag så här liksom att... hela Snabba Cash var ett enda stort experiment för att se om jag kunde då liksom vända lite grann 180 grader om från den traditionella skandinaviska krimen med att, som alltid har en polis eller åklagare och i något enstaka fall en antikhandlare, tror jag, i huvudrollen, så vill jag testa att ha inga som utreder brott i huvudrollen utan de kriminella själva. Och det här var också ett egentligen försök, kan man säga, där jag ville se om jag kunde expandera genren in i den här illustrerade formen och skriva en kriminalroman i illustrerad form. Och vad Peter gör så fint här, tycker jag, det är att han lyckas fånga upp den här realistiska, otroligt realistiska känslan från Stockholm. Alltså bara bläddra i den här, tycker jag, det är en ren fröjd det han har ritat, de här miljöerna, Stockholmsmiljöerna. Men också han lyckas fånga upp en stämning, om man tittar till exempel i partier som är positiva. Den är positiva. Jättemörk. Ja, det är lite ljusare. Här har du då Mahmoud pratar med sin far. De har en fin relation. De har inte så fin relation, för farsan tycker han ska sluta med kriminalitet. Men i alla fall, de har en relation, det är människor, det är värme, då är det ljust så här. Och sen kommer vi till många andra delar som är liksom betydligt hemskare. Och då lägger den här mörka tonen på. Och där följer med genom hela gängkrig som han har gjort, ritat, och jag har skrivit manuset då. Gängkrig 145, efter ett postnummerområde i Stockholm. Det är Botkyrkas postnummer. Du, gemensamt för alla de här fyra böckerna då, det är ju att de berättar om skilda världar. Men de berättar också en hel del om likheter mellan överklassens liv och det här som är liksom på, ja, långt ifrån på andra sidan lagen och i fattiga förortsmiljöer. Ja, men jag är intresserad, jag tycker det är spännande med de här kontaktytorna. Man kan säga så här, jag är intresserad av subkulturer, kan man säga, och olika attribut som olika subkulturer har för att identifiera sig själva och varandra. Och jag ser ju, det är väl ganska uppenbart för de flesta kanske, att gängen i vissa förorter, ja, det är en typ av subkultur. Men jag ser ju även överklassen lite grann som en subkultur, eller kan man säga. Alltså där har man också otroligt starka attribut som jag tycker är spännande att utforska. Man går på vissa skolor, man talar på ett visst sätt, man klär sig på ett visst sätt. Man umgås på ett visst sätt. Ja, det finns väldigt strikta regler och det finns många attribut och kodexar som styr de här olika grupperna. Och då tycker jag det är spännande att se, kan det finnas samma kodexar kanske i de här olika grupperna? Likheter i det som betraktas som det fina och det som betraktas som det låga. Och där försöker jag utforska de här kontaktytorna. Ett väldigt sug efter prylar, tycker jag också, när man läser dina böcker. Det är det ena namnet på den exklusiva klockan efter den andra. Det är väskorna, det är skorna. Och de är ju lika återvärda för tjejerna i Alby som de är för de här flickorna som ska ta sig in på Sturekompaniet och få umgås med de rika grabbarna. Där är det ju ett tydligt exempel på hur kanske värderingarna överlappar varandra, liksom. Det materiella lyfts upp i förgrunden, lyfts upp som någon slags bevis på lyckad man är eller någonting.
och som kan finnas som attribut i båda de här grupperna och som överlappar, det är samma varumärken liksom, det är samma och det där, för speciellt i första boken så vill jag ju skildra då också någon slags förändring som jag tyckte mig hade se i Stockholm och Sverige från hur traditionellt man kanske hade betraktat rikedom och så lite mer med janteperspektivet liksom att visst, det finns alltid funnits förmögna människor eller överklass som har festat runt, men man kanske har gjort det lite mer diskret, lågmält, medans för låt säga 15 år sedan så dök det här vad vi kallar Stureplanskulturen upp, där man inte alls gör det lågmält, man ställer sig på ett bord och öppnar champagneflaskan och utan att dricka den så sprutar man ut den över alla andra för att alla ska se och förstå att jag har råd att göra detta. Och den här förändringen, det är faktiskt ganska nytt. De här typen av krogar fanns inte alltså i den omfattningen i Stockholm eller Göteborg överhuvudtaget. Det fanns. Jag menar, Café Opera öppnade väl när det nu var 1980-talet. Men inte i den omfattningen, inte i den tydliga kulturen som jag tror vi fick se någonstans i 1990-talet. Och det var jag intresserad av att skildra i Snabba Cash också. Hur ser du själv på den här materialismen? Så jag menar, jag är ingen filosof, men jag tror ju att i stora avseenden så alltså ju mer vi identifierar oss själva genom prylar, egentligen om man ska säga kortfattat säga det så här. De som säljer prylar vill ju att vi ska vara missnöjda med oss själva och känna ständigt tillkortakommande med oss själva. Och för att komma till rätta med det tillkortakommande så ska vi konsumera. Vi ska tycka att vi är lite fulare än vad vi vill vara och då ska vi konsumera olika produkter för att bli vackrare. Vi ska tycka att vi har fulare kläder än vad vi borde ha och då ska vi konsumera kläder. Vi ska tycka att våra hem är för fula och då ska vi bygga om och renovera och köpa bostadsrätter som idioter hela tiden. Och hela tiden ska vi alltså inte riktigt må hundra, vilja vara något annat, ha något annat, sträva efter en lycka som ligger i materia. Och det där tror jag egentligen är en bedräglig syn på människan. Och sen säger inte jag att jag är helt immun för konsumtion. Jag kan också känna en enorm lust efter att konsumera. Och jag kan känna, fan, jag vill verkligen ha de där skorna eller någonting. Så att jag är också driven av det där. Men jag tror att i grund och botten är det dåligt för folk. Och jag tror att, ja, det är piss helt enkelt. Är känslan lika stark i de så att säga, samhällsskikt där man faktiskt kan gå ut och hur lätt som helst köpa sig de här grejerna och där du egentligen absolut inte har råd? Ja, man talar mycket om det här nu i Malmö. Man kan fråga sig varför har Malmö blivit en stad och nu sitter jag ju här och orerar känner jag. Jag brukar inte vilja prata om ämnen som inte jag kan, men om jag gör en liten avstickare här, vad jag tycker då? Går det här ut på radio eller? Inte än, men om några dagar. Jag tror att det är skälet att den här, och jag kan inte det här riktigt så ni får ju ta det med. Jag tror att det är skälet att Malmö har en kraftfull problematik som man har idag är att dels har Malmö haft din gammal arbetarstad och man har mycket tydliga klasskillnader i Malmö. Man har mycket tydliga skillnader mellan de som har och inte har. Och man har mycket tydliga skillnader och det är så man ser. De som inte har bor rent fysiskt väldigt nära de som har. Och i detta så skapas alla vill ha. På grund av det här som jag just beskrev. Vi vill ha för vi tror att vi mår bättre av att ha. Och i vissa avseenden gör vi det. Vi mår ju bättre av att ha en ordentlig sjukvård och sådana här saker naturligtvis. Men det här närheten att de som inte har hela tiden utsätts. Och det har vi sett i brittiska städer också. Vi har sett där det har skett liknande upplopp och sånt där. Det skapar en enorm frustration. Och jag tror att viljan att ha finns lika mycket hos båda, men några kan inte få det. Men de ser det hela tiden framför sig och kan aldrig nå det eller få det. Och då, det kan leda till problem.